Congratulations, are you ready? Yeah. And there we go, second set. And we have it hit on number three in fireballs. Croatian Invasion looking strong. And Owen! Några riktigt hårda skott här, nummer ett. Läggs fram med Jetti. Jetti. 5-5. Oh, nära till långskott på nummer sex. Men nej, ingen träff, ingen träff.